Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en video. Jag öppnar ju skönhets- och sminkkalendrar och så, men jag brukar öppna några kalendrar till. Och det är bland annat glitter och guldfynd. Det är såna här små, ganska billiga, det är en definitionsfråga givetvis, men enligt mig ganska billiga smyckeskalendrar. Glitter har inte bara smycken i sig, de brukar vara lite varierat, men de brukar vara lättillgängliga och trevliga. Jag lämnar en reklamlänk till den här nedanför. Det här brukar vara en rolig liten kalender. Den kostar 299 kronor. Jag beställde den ifrån deras hemsida. Och den kom supersnabbt. Så att jag hoppas att ni är taggade på en liten glitter adventskalenderöppning. Om ni inte vet vem jag är, jag heter Margareta och året runt så gör jag skönhetscontent. Men så här års så öppnar jag en himlans massa adventskalendrar. Och idag är det dags för glitter. Så, låt oss hoppa in i Glitters adventskalender 2021. Här uppe är lucka nummer ett. Det är en scrunchie, gissar jag. Som sagt, i den här så är det inte bara, åh vilken gullig, är det inte bara smink utan, eller smycken, utan accessoarer generellt. Och det finns några sådana kalendrar som jag har öppnat. Ni får kika i min spellista, men en jättesöt liten scrunchie i första luckan. Man förväntar sig liksom inga helt fenomenala grejer i en 299 kronors kalender, men den får inte vara helt skräpig heller. Den här har vi lite nail stickers i, om jag får ut dem. Vi har lite nail stickers med hjärtan, lite I love yous, lite glada valpar. Supergulliga små nail stickers. Jag behöver inte sitta här och prata om grejerna mer än att visa upp dem, för det brukar inte finnas någon direkt spoiler på de här. I den här så fanns det ingenting. Lucka nummer tre fanns det ingenting. Det kommer kanske. Det kan vara så att de har flugit omkring lite i den här. Det är inte helt ovanligt. Speciellt inte på de här typen av kalendrar som man öppnar en lucka på och inte drar ut en kartong, så brukar det ha fallit ner. Så I am not shocked. I lucka nummer tre fick vi nada. Dry. Not a single thing. Lucka nummer fyra så har vi fått en, vet ni vad den här redan påminner om? Nej, inte på ingen roll. En nyckelring med en liten pluff pluff. En liten, vad heter det? En liten, ja, ni förstår ju, ni ser ju vad det här är för någonting. Jag vet inte varför jag ska försöka beskriva det för er. Jättegullig i alla fall. Om jag hade varit 14, då hade jag lätt haft den här på min nyckelring. Om jag någonsin hade vetat då vad mina nycklar var givetvis. Because I did not know that. I lucka nummer 5 så är det, åh nej. Apropå Margareta 14 år. Det här är ett minne som jag inte trodde att jag skulle behöva återleva i min. Det här är en choker med en liten hängande. Det här är så inne igen. Och jag förstår inte. Det här är typ höjden av mode, misstag. Jag tror att det är många som kommer att tycka att det är kul. I do not. That's for sure. Lucka nummer 6. Det är något jättelitet där. Hello? Ja, ah, det är en ring. Jag tror att jag har min present. Oj, vilken gullig ring. Ja, den här ringen är då inte riktigt designad för mitt finger. Nu är jag tjock då, men ändå. Det är en liten, liten söt hjärta i två steg. Den var väl gullig. Övertygad om att en liten yngre generation skulle tycka att den var jättefin. I lucka nummer 7 så har vi en hårnål, tror jag. Ska vi se här. En hårnål med hjärtan på. I would wear that. I would totally wear that. Min systerdotter, 7 år gammal, hon skulle tycka om den här kalendern. Oj, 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 vad hon skulle tycka om den här kalendern redan. Lucka nummer 8, det kan vara så att de här grejerna doneras till henne efter öppningen. Vi har 2 stycken små hårklämmor. De här kommer hon i alla fall, även om jag skulle behålla dem så skulle hon snora dem nästa gång hon var här. Men, asså, med andra ord. Hon får dem annars, men alltså, damn, that looks cute. I'm keeping that. 9 då, var det öppnat eller? Nej, jag kommer glömma bort det. Nej, 9 har vi där borta. Jag kommer, om jag låter dem här ligga här, då kommer jag glömma att visa dem i sammanfattningen sen. Så I'm not doing that. 9 är här borta. Oh, det är en hårnål. Den här, she ain't getting this one. I'm just saying. Vi ska se här. Alltså, that is cute. Alltså jag skulle ha köpt den här kalendern igen för den här. Från och med nu så ska jag ha den här varje dag till julafton. Nej, jag ska till Zanzibar däremellan. Fram till Zanzibar så ska jag ha den här en stund varje dag.
Den var värd hela kalendern. Lucka nummer 10. Här ligger det två saker, så då är då lucka nummer 3 här också då. Är det ett klistermärke? Mhm. Ett klistermärke och en... Alltså det är en väldigt rolig och söt kalender. Det är en liten scrunchie med en pärla på. En röd sådan. Som sagt, den här kalendern är ju inte tänkt att det ska vara värsta lyxgrejen liksom. Så ni måste se den med inte så kritiska ögon, utan se den med the innocence of a child. Och den här är så gullig! Oh my god! 11, där har vi ytterligare någon typ av... Använder folk såna här konstiga... hårtofsar. Det är liksom små pärlor på den här, not no. For show. 12. Åh, vad fint! Vi har fått ett armband, tror jag att det är, för det är en ganska kort kedja. Med en liten söt stjärna i. Förlåt att det låter här borta. Det är min mail som bråkar. Eller jag har inte stängt av stör i. Eller jag har inte startat stör i. Supersöt liten stjärna. Jättegullig. 13. Fler tofflar. Vi har 2 stycken söta små glittriga rosa tofflar. Tofflar. Tofsar. 14 har vi bredvid. What is this? Ah. Det är örhängen som inte är för hål i öronen, utan det är clip-ons. I samma... Det var jättegulligt faktiskt. I samma hjärtan så här. Det här skulle min systerdotter också älska. Hon kommer ta allt det här. Jag kan ju lika bra inte lägga, jag bara lägga till henne direkt. Sekunder hon ser den här videon så kommer hon bara mamma. Och det kommer sluta med moster. Åh, gullig hårkamma. Men kom igen. Det är inte läge nu att bråka med mig. En söt liten sån här hårklämma. Jag ska demonstrera. Gud, jag skulle vara så gullig om jag tar på alla de här. 16 då. Den har vi här nere. Där har vi en till liten hårnål med små... Jag skulle kunna sätta på mig alla hårnålar. Men jag tycker att det här... det här är så jävla söt. Oh my god. Det här är typ den perfekta man ska på julfest, ni vet. Oh lord. Det här är en hårnål med pärlor på. Jättegullig. Alltså jag är så nöjd över den här. Jag är så glad att jag köpte den här kalendern bara för den här lilla grejen alltså. 17 var det där eller? 16 borde det där ha varit. Här är 17. Lite fler stickers. Det är julnail stickers. Givetvis kan man använda de här nailstickerna till andra saker också. Ni kommer få insomningen sen. 18. Det är en kanin. What are you? Oh nej. Gud så gullig. Det här är en kanin som man kan sätta på saker. Alltså sätta fast på saker liksom. Så gullig. Alltså så gullig verkligen. Jag vet en 7-åring som skulle bli överlycklig av det här. Hon kommer få allting. Jag ska lägga allting direkt till henne. Jag kanske slår om det till henne. Så att hon inte får det bara en hög. Ooh! Kolla! Such sparkles! I love that! Det är en tofs. Man kan använda det som armband också. I very sparkly. I love that for us. Oh, var det 19 eller 20? En till hårklämma. Älskar den. Åh, oh, det är ett hjärta! Åh, oh, wow. Super cute! Love that for us. 21 har vi här borta. Åh, det här är ett halsband med en jättesöt liten diamant hängande på. Jätte, jättegullig verkligen. Älskar. Åh. Jag tycker det var en jättetrevlig mix den här. 22 är stora. Det är ett hårband. Åh, den här skulle hon också älska. Okej, jag kan bara säga det till min 7-åriga systerdotter som älskar allting som har med smink och plock och smycken och sånt att göra. Hon skulle älska den här. Kolla vad gullig. Den här skulle jag kunna tänka mig. Den här kanske hon kan offra till mig. Den här var ju hur fin som helst. We are keeping it for her. Nu ska vi se. Supergullig. Sen har vi 23 och 24 kvar. Bredvid varandra här. Är det en ring du redan med? Nej, det är 2 ringar. Nej, det är örhängen. Det här är actual örhängen då. Och inte sådana clip-ons. Som ska matcha halsbandet. Med små ringar med en diamant på.
Super cute. Och så den sista luckan är då 24. Och det är ett matchande halsband till örhängena och ringen. Jättefin kalender för en yngre generation. Alltså, den yngre generationen menar jag alla mellan kanske 6 och 12. Kanske lite äldre beroende på vilken mognadsålder man är på. Och den här är för 28-åringar only. 'Cause it's cute as buttons och så. Den är så gullig. I love it. Den här var värd 299 kronor bara för att behålla den här för mig. Vare sig ni tittar på den här videon eller inte, så kommer jag ha den här hela hösten. Och jag skulle vilja säga att jag ska ha den i varje adventskalendervideo, men vi börjar faktiskt närma oss slutet nu, så I love it. Tack för att ni kikade på dagens video. Om ni är sugna på att köpa den här, så finns det en reklamlänk nedanför videon. Eller alla glitterbutiker, antar jag. Tack för att ni tittade idag. Ha det så bra. Hej då.